Nu är det ju fullt ös hos många, liksom här, med förberedelse för första advent. Som är en sorts nyårsfirande, eller hur? Ja, kyrkåret börjar. Ett nådens år. Vad innebär det? Att det är ett nådens år? Det innebär att detta året, precis som varje år, är ett nådens år där vi får ta emot Guds nåd i varje ögonblick. Och på första advent så firar vi att vi får ta emot Jesus som vår kung idag, i vårt liv, i varje ögonblick. Ja. Men vad betyder advent? Advent betyder ankomst, att Kristus, kungen, kommer till oss. Så det är inte bara en väntan på jul liksom? Nej, det är inte en väntan. Advent är sitt eget. Advent handlar om Jesu ankomst som kung. Men sen är adventstiden också en förberedelsetid inför julen. Det är den också. På vilket sätt då? Förr i tiden så fastade man ofta. Det kan man göra idag också om man vill. Man gör i ordning det man behöver göra i ordning inför jul. Tycker du vi ska göra det? Det får man göra precis som man vill. Vad tänker du säga på söndag i predikan? På söndag kommer jag prata om just det, att ta emot Jesus som sin kung och ta emot honom idag. Och att om man bekänner att Jesus har makten, så gör det inte bara vilken president man har, utan det handlar om vilken makt man tror på. Vad som är den verkliga makten. Och vad är den verkliga makten? Den verkliga makten är Jesu makt, som är en makt underifrån och inifrån. Så det är inte som en kung som man ska buga och säga ers nåd till? Nej, precis. Det är en annan typ av makt. Det är kärlekens makt. Ja, men vad har den att göra, att sätta till mot de här tiderna av våld, oro, bekymmer? Andra kungar och presidenter, det är krusningar på ytan. Det är Jesus som är den verkliga kungen. Okej. Okay. Och vilken kung vi bekänner oss till i vårt hjärta och vilken makt vi tror på, det påverkar vårt liv mycket mer än vad presidenter gör. Ja. Så om ni har lyckats få upp alla adventsljusstakarna, eller ja, se till att få upp dem innan och kom till Varbergs kyrka klockan 11 på söndag när det är högmässa. Med Fredrik Ivarsson och Rebecka Kullenberg som också är med. Välkomna dit!